Så när gäller vinner det 2-8 mot in så i Ronavik. Hur kan det ta in huxa om den resten? Det var tungt för jag kun faktiskt vid komma att han två dystor tappade alla första två dystor tappade hemma mot HB och ute mot Bjöjt tror jag. Så vid vännerna säger till oss nu att man prövar vi skifta åkurs. Tycker vi det var inte missa mig. Nu vid det längt att han för HB Vucingor så och nästa är en final så vi stepa cupping kvad vi har så det var börja spela sin bättre och ganska för det heter unga spelarna prova ta moral uppåt. Tycker det jävla chailet är besträmor mest jävla next så ganska vi spalt inte fantastisk fotboll men vi provar att låta in men det var inte vi. Men det förra läget så hade det gått alla spel och fick ju under målbeslut och jag kunde ganska finna också att säga. Det satt nog så var det under nog starka press. Ja, självante första hållet vi hade vinter vi också så vi pressar sin tur NSU här uppe. Men sen hållet självante vi det vet NSU då skulle komma pressa och så vi snackar samman innan så stannar vi samman kompakt här i 30 meter i baka longe så vi lät NSU komma upp och så vi skulle bara kontra shot kontra alla. Så det gick få in för oss. Och det spelade så att i Myvärin mer sagt att du konstla förr så varst du varje spelare men du börjar som alla spelare i förrän. Det ser ut som du står trivs som varje spelare. Ja, det är alltså det är inte problem. I vänjaren spelar med alltså ja, spelar med kvar if jag kan spela här i Värin eller all så är det inte problem för mig. Jag spelar just hemma i Rumänien Värin, jag spelar just mine. Så men det är inte problem för mig. Självante det var väl inte för någon teknik i Värin så gippa bara bollen väck från här. Tid hade trubbelagar ute i fjärde spelade mot en så vi markar har varit på tanken som gör det löv så för det kan och det är verkligen det att öle gott tacka och någon vart hem första uppgången så tycker det var när så för han inte kom till bollen. Ja, är faktiskt för att det ser och det är inte stor börja. Jag snackar vi spelaren så jag säger till Tora så minst i Torgla väl när vi tappade mot NSU hemma hur så tor komma attarna och skiftar runt här close till Okon så börjar Tora Sincha. Så det var jävla synd för Okon så nu är det att de skulle ha ordentlig ambition så komma till upp attor så vi skulle vinna mot NSU i det så vi färra nu attor och Sincha här Chatoimon så då skulle få det ösne hur så vi får och Strömnäs. Kvart för det Sincha. Så är det Sincha och Chatoimon haja uppe jag vet inte hur det Sincha och Chatoimon. NSU sangren. Jag vet inte sing och vi batter den. Tack.